Nästa podden är tillbaka inne på sina sista 35 ja. minuter! Jag kommer ut om 35 minuter! Helt instängd i den här podden har jag varit. Uh, Is uh, Isak tänkte jag säga nu till dig. Uh, jag har döpt av en Daniel som jag har med mig, Daniel Marsa. Han har fått heta både David och Isak idag, uh, senaste timmarna. Uh, men det är kul att vara med er, jag ska inte klaga, det är sällan jag får Eh, låta min röst höras över hela campus och låta fo alltså folk är tvungna att lyssna på den. Det är inte varje dag verkligen. Nej, Jag, jag hoppas verkligen att de har kunnat stå ut med båda oss idag faktiskt. Ja, jo men det, det, det kan jag ju säga att du, det hoppas jag också på. Eh, vi får väl höra det sen om inte annat. Eh, men jag tänkte så här, Daniel, du, du hade ju någon liten sån här fin kuriosa om, ja, om Nextep. Vad va är det du har att berätta? Nextep genom åren har ju såklart utvecklats och, och, och tagit sig framåt. Och idag ser troligtvis Nextstep väldigt annorlunda ut mot vad det gjorde för ungefär tio år sedan. skulle jag säga. Då hette det nog inte ens Nextstep skulle jag vilja, eh, vilja säga. Så eh, jag tänker att dela med mig en sån här liten historia om hur, eh, hur Nexteps nuvarande hemsida faktiskt, eller basen till Nexteps nuvarande hemsida egentligen har, har, har skett. Um, en stor shout till, till Olle Hugosson som, som delade med sig den här historien. Då. Eh, det är, <laughs> den är väldigt, väldigt komisk på många sätt och vis, och eh, eh, på många sätt och vis är det även en återspelning av, av vad Hibs är, rent internationellt och, eh, och i USA som förening. Så det är, det är väldigt, väldigt kul. Eh, så, så jag tänker att jag helt enkelt bara kör igång. Kör på! 2012 eh, var ju då Olle, den stackaren, eh, eh, marknadsföringsansvarig för 2012s upplaga av Nextstep. Och på den tiden då, så, den snygga hemsidan vi ser idag så är helt annorlunda ut och styrdes då centralt eh, från JSA och JSAs marknadskommitté. Eh, The Marketing Committee där. Och på den tiden då enligt Olle så bestod här eh, kommittén eh, då främst om, ja, upp till cirka 90% av ryskar. Ryska studenter helt enkelt. Och, ja, några år efter den här upplevelsen så fick Staka stackars Ola då. äntligen, han, bod, han behövde International Management-kursen där han läste om kulturkrockar och eh, eh, alla andra inter, internationella fenomen. Eh, men en fick han smaka på redan nu. Eh, att jobba med den här kommittén visade sig vara väldigt, väldigt problematiskt. Eh, de vägrade ge ut access till Nexteps hemsida. Det vill säga så att Nextup-grabbarna själva kunde komma in och ändra lösenord och använda namn och uppdatera själva. Det var det verkligen ingen form av kontroll som de här grabbarna hade kunnat tänka sig ge iväg. Och det slutade med att informationen som skulle uppdateras lades bara på hög och ingenting hände helt enkelt. Och man kan ju tänka sig som, som marknadsföringsansvarig för en sån här stor mässa som omsätter ja, upp mot 750, 750 000 att... att att verkligen, äh, att sitta där i november, äh, slutet, av, äh, slutet av oktober, november där och, och inte ha någon marknadsföring ute. Så äh, direkt när det var som mörkast så äh, sitter Olle och hans äh, kompaner då och, och vet inte vad de ska göra, någon, någon stackars brainstorming session. Och mitt i, och så har de Facebook uppe då, och, och mitt i den här äh, desperationen, it's always darkest before dawn, eller vad jag nu säger, så dimper det ner ett internmeddelande på Facebook som såg till en början väldigt suspekt ut tydligen. Och um, när de öppnade så, så möts de då av uh, meddelandet You should take a look at your security. I have hacked your account at nextstep.se. Uh, the admin is bla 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 and the password is mm -hmm. uh, Och i vanliga fall så tänker man att ah, det, det här är inte bra, det här kommer ju läcka och, och det kommer bli skandal och, och uh, de kommer lägga upp uh, porrbilder på vår hemsida, någonting kommer gå åt helvete. Men i det här fallet så, så, så jag tror den här turkiska hackaren blev väldigt, väldigt, väldigt förvånad när Ola och gänget bara tackade så stort ja för det här och, och tog emot uppgifterna. Och fick således kontroll över den här gamla sidan då. Ja, det är helt sjukt. Ja, det, det, är helt, mm. <laughs> det är helt, helt, helt sjukt. Och, och sen dess så, det här var ju tydligen vad som fick den här bägaren från den här hemsidan att rinna över och, och de fick tillåtelse att bygga en ny. Det är, så. Och det, var det, är då. det som har lett till den grymma hemsidan vi ser idag. Äh, och, och <laughs> jag får säga, Hade det hänt mig så jag hade ju, jag hade nog gjort, jag vet inte vad jag hade gjort om jag hade suttit i, i, i november utan marknadsföring. <laughs> ja, äh, det hade varit li, lite ångest. Jag kan ju höra med äh, äh, Alex och Mikael <laughs> vad de tycker, eller vad de tänker kring det. Äh, kring hur det skulle vara vara utan marknadsföring i i november. Eh, där. Det hade varit otroligt, otroligt spännande att höra deras input.